yesterday. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Right. So, very welcome to this exposé of 40 years at KDH. Of course, if you are here, you know Julius, so no presentation is required. As you also probably know that Julius is already retired, so we are a bit late, but since Julius has been doing some teaching, and also wanted to do this seminar, looking back at 40 years of KJ, we postponed it a bit, so now it's all happening. I've heard this type of lectures at other departments, but we've never had it before at chemistry, as far as I know. But I think it's an excellent idea. So this is, I think, immediately become a tradition if we're going to try and follow up. It's always nice to have these views backwards in time, maybe in the future as well. So let's get started. Julius, the floor is yours. And we particularly want to hear about the cover boys. Thank you, Lars, for your nice introduction, and I'm happy to see so many friends and co-workers. And as you understand, it's not easy to summarize 40 years, more than 40 years in more than 1 hour. But so it will be just some moments. And moreover, it's so that when I checked the list from Lena, when I was secretary, who was registered for this meeting, almost all the people understood Swedish, so I prepared this one in Swedish. So I will switch now. And I hope that I didn't expect honorable guests from Hungary, but I think you understand most of it anyhow. So let us start, and this will be låt oss börja. Det blir alltså då en del uppdelat seminarium lite grann, men det blir bara några ögonblick. Jag kan inte göra annat än plocka lite här och där ur min kortköriga historia. Och tänkte först med lite historisk bakgrund till hur det kom sig att jag kom hit överhuvudtaget. Och sen prata lite om forskning, lite om undervisning. Det finns den så kallade tredje uppgiften som vi har, annan verksamhet. Och sen försöka summera sammanfattningar, alltså 40 år till en timme och sen summera igång en timme. Men, va? Fjärdstid. Men låt oss då börja med bakgrunden. Den historiska bakgrunden. Och det här är då på länge sedan, jag ska inte dra hela historien från 1920 eller 30, men det här är då mina far och morföräldrar som ni ser här och även där. Och sen min mor då, som var några år gammal, som sitter någonstans här. Okej, men i alla fall, så det var i början då, men alltså mina släktingar, min familj har ju bott där i östra Polen i flera generationer, flera hundra år, så de får ju att kunna spåra. Men så kom kriget och de flesta räddades av tyskarna. Det var två av de här på bilen som överlevde. Nåväl, men låt oss titta på en film som vi gjorde för 30 år sedan. Efter 10 år i Sverige så tänkte vi att vi ska göra. Det var lite dramatiskt för oss att vi hade aldrig varit utomlands från Polen innan vi kom hit. Så det var helt nytt. Både i väst, det så kallade väst. Det visste vi, det var våra onda kapitalister och gitarna. Men ska vi se hur det gick då? Observera. Alla liknelser med verkligheten av filmen förekommande personer bör betraktas som ren tillfällighet. Det vill säga, om ni mot förmodan skulle känna igen något av skådespelarnas ansikten, så går ni inte omkring och tro att det är just det ansikten ni känner, för det är det inte.
en gång ett land där mycket hade gått snett och folket började protestera. Hör ni folket, sa regeringen, som kände sig hotad. Sanningen är den. Att det går dåligt för landet, det beror på de som har stora näsor. Aha, sa folket. Så är det förstås. Och så började man peka ut de som hade stora näsor. De fick inte behålla sina arbeten om de inte tog avstånd från sin näsa. Men helst skulle de lämna landet. Och då förstod vi, som hade stor näsa, att det blir nog bäst för oss. Vi fick 3 månader på oss att packa våra väskor, säga adjö till våra vänner och ge oss iväg. Folk åkte till Israel, Danmark och vi skulle åka till Sverige. Ja, sen var det en artikel faktiskt om det här för en månad sedan, ganska exakt i Dagens Nyheter, som är publicerat på Instagram. Ja, och sen så var det dags att åka. Vi hade alltså 3 månader på oss att packa våra väskor och lämna allting. Och det gjorde vi. Så var det dags. Vi satte oss på tåget och efter diverse strapatser kom vi till det nya landet. Slott i södra delen av landet. Vi fick god mat och nya kläder. Och så kom den dagen då vi skulle på vår första lektion i det nya språket. Jag heter Lars. Jag är lärare. Jag heter Lars. Vad heter du? Ja. Ja. Jag heter Lars Wodek. Nej, jag heter Lars. Du heter Wodek. Vad heter du? Vad heter du? Jag heter vad? Vad Tom? Du. Ja. Ja. Du. Tack. Du. Du. Ha. Bokstaven U. Säg hus. Säg hus. Säg efter mig. Säg bara hus. Säg bara hus. Ja, det var inte lätt i början. Men vi ska se vad vi kunde.
Och sen så var vi på det här lägret när vi lärde oss svenska kanske 3 månader och så där. Och sen då. Efter några månader i lägret ansågs vi kunna klara oss på egen hand. Slottinvånarna spred sig över hela landet. En stor av oss kom dock till Stockholm. Vi ville ha en möjlighet att träffa den gode kungen som ju hade hjälpt oss så mycket. Men nu skulle vi klara oss själva. Det gjorde vi på olika sätt. Vilket jag gjorde då.
och diplomerat som marknadschef. Men jag skulle bara doktorera. Och jag var en sån handledare, han föreslog att jag skulle titta på tangium 3, dess kemi. Och det var en enkel frågeställning. Jag skulle framställa tangium 3 lösningar i vatten. Och sen skulle jag undersöka då strukturen på det komplex som bildas där. Och det var ju intressant, det kan man ju börja med. Problemet var då att jag skulle framställa dessa lösningar. Och det fanns visserligen av Björn Widen, man skriver en artikel hur man gör det, men bara upp till 0,1 molar läskar. Och det fungerade, men sen om man skulle göra minst en molar läskar som jag behövde, då gick det ju inte så rätt. Därför att då var det problem, jag fick utfälla, det var hydrolys, jag fick ett membran som jag byggde, såna här, speciellt på det här membranet som skulle släppa igenom olika joner, det blev gensatt och talium 1 och talium 0 och så vidare. Så jag höll på säkert 9 månader det här, och det blev inget, det fungerade inte hela tiden, var det något problem. Och sen så minns jag att vi satt tillsammans med Ernst på samma labb och vi satt där och jobbade labbade. Och då sa Ernst, då vet du att precis innan du kom, några månader innan, så var det en annan doktor som jobbade med samma sak på Jörg Johansson. Jaha, vad intressant, vad hände då? Nej, men han har jobbat i 1,5 år eller 2 år kanske och han har inte lyckats, han gick därifrån. Och då var jag 9 månader här kända för det också, jag har inte lyckats med någonting. Men faktum är att jag gav inte upp då, utan jag fortsatte 3 månader till och till slut så lyckades jag med det här. Så det var ett stort framsteg och sen började vi undersöka dessa system och därmed alltså i vattenlösning och med halogenider. Och då var det flera, även på vetenskapliga konferenser där man träffar kemister, så fick de, vågar de verkligen jobba med tallium? Det är ju, det vet man dör ju. Jaha, det visste jag inte. Men det var så att faktum är att man ska inte äta det. Men det säger att man äter något som finns på labbet. Och man måste äta 1 gram av taliumsulfat till exempel från det. Och 1 gram är ganska mycket. Jag menar, äter man 1 gram av något annat så kanske man också dör av det som finns på labbet. Så det var inte så farligt. Men riktigt är ju känt faktiskt. För att det här Gatta Christie som har skrivit en bok som heter The Pale Horse för länge sedan. Och i den boken så fanns då, ja, man kunde förgifta människor med tallium och ingen visste vad det var för förgiftning och de doser som hade, så kunde man ärva en rik omkring och sånt där. Så att vi, även Saddam Hussein har använt det där tallium på olika sätt, bland annat för att förgifta sina meningsmotståndare. Nåväl, detta om detta, det var inte så farligt faktiskt som det där. Och sen då, det var 70, när jag började jobba där, men sen så har jag också börjat undervisa 1972, så det är faktiskt knappt ett år efter att jag kom hit till tekniskt. Och här ser ni en av mina första föredrag av mina studenter. Ja, och sen så, vi var stadsläsare när vi åkte till åren, så tog de ifrån oss bort med medborgarskap, så vi var stadsläsare i flera år, man fick vänta i 7 år på den tiden, men sen. Och så kom då den stora dagen när vi skulle avsluta vår miserabla statslösa existens och bli aktade medborgare i kungariket Sverige. Jorden, jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Vår glädje hade inga gränser. Jag vill dö i Norden. Ja, det var roligt det där. Att få, det var så
sen jobbade jag vidare och till slut så blev jag var klar med min doktorsavhandling som handlade om just thallium-3 strukturer och både halogenider och hydratation. Och det där, på den tiden så var det, när man disputerade eller doktorerade, så var det ett livsverk, inte som idag att det ska ta 4-5 år och så är slut. Utan det här var då, det vanliga var att folk höll på i 15-20 år. Och jag skrevs inte på dator, det fanns inga datorer på den tiden, utan vi skrev på hand. Och sen så hade vi flera sekreterare som skrev rent, och sen fick man korrigera och höll på. Det fanns ingen tipex. Nåväl, men i alla fall, till slut så blev det en sån här bok. Och den innehöll 10 publikationer och alla handlar om thallium, givetvis. Och den viktigaste kanske, det var den här, tillsammans med min handledare. Och den handlar just om strukturer av thalliumjoner och bromidkomplex. Och allt som vi gjorde här på den tiden, det publicerades i den här tidskriften Acta Kemiskant. Det är alltså, det var en skandinavisk tidskrift som också efter kriget. Och den var ganska, den hade ganska bra rykte då. Och Georg Jonsson tyckte att han var ju någon sorts världsmästare i läsningsländer, som vi, alltså bestämma strukturer i läsning. Så att alla som ville läsa hans publikationer, de fick komma till Acta Kemiskant. Det var inga problem. Så det gjorde vi då. Och i den här publikationen så fanns det bland annat då den strukturbeskrivning för thallium hexafluoren. Och den bestämde handlade ganska fort, efter kanske 2-3 år, i kursböcker. Vilket är ganska kul, för den läses av alla studenter på alla universitet i många länder i alla fall. Och hamnar något från ens undersökningar i årsbok, det är inte bra. Det är båda fakta i alla fall. Men sen hade en annan publikation där, och det var tillsammans med en kollega från Fysikalisch, Jörgen Fredriksson. Då som introducerade mig i en ny metod, NMR. Och man kan säga att jag stod först det kemiska här och han stod på den här metodologiska, och tillsammans studerade Sarsnösten. Och så blev det en mycket trevlig publikation. Men framförallt så blev det för mig en ingång till en ny värld, kan man säga. Alltså undersökningar av organiska föreningar med hjälp av NMR, vilket visade sig mycket. Sen var jag postdoc i USA, i University of Illinois, som vi samarbetar med nu för tiden. Alltså KTH Kemi samarbetar med för tiden på Skåne Sötlämparen under ett år. Och det var en mycket lärorik period. Jag träffade professor Lämparen på en konferens 1982, tror jag. I Skottland någonstans, och han hade ett föredrag där om användning av CR17-NMR för oorganisk-kemiska problem. Och jag var helt imponerad av det här, jag tyckte det här är fantastiskt. Det är ju, alltså, syre förekommer nästan i alla organiska föreningar, så man har väldigt stora möjligheter att undersöka dem om man kan använda CR17-NMR. Så organiker använder KOL-13 ungefär. Och inte nog med det, utan han höll på med diverse andra saker. CR17 med vanadinbekoppling, jag kanske inte säger det så mycket för de som inte håller på med dem här. Men det är alltså en väldigt udda metod, och det finns nog inte många ställen man kan göra det på något överhuvudtaget. Men de byggde egna NMR-spektrometrar. Idag köper man dem, men då byggde de egna i huset där. Och en gång jag var på labbet där, i Illinois, och vi höll på, vi var kanske 10-15 personer, så kommer en postdoc på morgonen och säger: "Ah, listen, Henry got Nobel Prize." Och det var precis då 1983 när jag var där, och alla blev väldigt glada att en organisk kemist fick Nobelpriset. Och han är född i Kanada, men han jobbade i Kalifornien, så att han betraktas som en amerikan. Och sen så när jag lärde mig något sådär i alla fall, hur man använder CR17-NMR, så har vi sen tillämpat det på olika organiska system. Ganska många, här har vi sett exempel bara. Som handlade om uranylkomplex då. Och du vet att uran finns ju i
radioaktiva avfallet försäkrar att där kan optikerna begrava dem, så kan ifall de ska läcka så är det, kan komma ett begravt där det finns karbonater som bildas i den urkarbonatkomplex. Och då är det här komplexet med 3 stycken uranider och 6 stycken karbonat som är det vanligaste, stabilaste. Så vi undersökte det. Och sen undersökte vi bara med CR17 NMR och med K13 NMR, det finns ju karbonater här. Så kunde vi bestämma då en hel del jämvikter, utan hastigheter och kinetik och mekanismer för diverse vad som händer med de här molekylerna i väsning. Tänk på att det här är små molekyler som man inte kan se på något sätt. Så om man ser våra spektra, då får man tolka dem på olika sätt, men att man kan överhuvudtaget titta på dem och se vad de gör, det är ganska intressant. Och här har vi då författarna och bland annat har vi Imre Roth som sitter här. Som är väldigt glad att han kom idag. Och det är även Istvan Banja som också är från samma universitet på, i Ungern, Debrecen. För att även tidigare har vi samarbetat mycket och intensivt. Och både Imre och Istvan har varit här ibland ett år och gånger, flera gånger, så det var ju mycket, mycket fruktbart samarbete genom åren. Ja, sen har vi då fortsatt med talliumstudier på olika sätt, och här undersökte vi talliumorganiska föreningar tillsammans med gästforskare. Och när vi höll på, egentligen så var inte meningen att vi skulle upptäcka något annat, utan vi skulle titta på talliumorganiska föreningar som vi hade aceton och alldeles inte riktigt vad det var för andra ligander. Men under tiden så visade det sig något konstigt som vi inte kunde tolka på riktigt. Och detta gav upphov till dessa NMR-spektra. Som det här är alltså frekvens kan man säga, det spelar ingen roll. Men det här är då toppar som motsvarar någonting. Några species eller molekylslag i latin vattenlösning som vi höll på i. Alltså med. Och det där var mycket konstigt, för att till slut vi såg att det bildas cyanider. De fanns inte där från början, men genom att talium 3 reagerar med det organiska som bildades den cyanider. Och vi misstänkte att det måste nästan vara talium-cyanid-komplex. Men vänta lite, men i alla böcker, alla tidskrifter, alla publikationsstudier, att talium 3 och cyanid kan inte existera tillsammans. Och det som skulle hända direkt, det var att talium 3 skulle oxidera cyaniden. Och då skulle det bli talium 1 från det. Så talium 3 och cyanid, det går inte att hitta i samma lösning, vattenlösning. Men vi såg det ändå, och vi försökte, vi trodde inte på det först, men sen så gjorde vi liknande experiment. Det här är talium NMR, det här är också talium NMR, men här har vi då anrikat alla cyanider i K13. Det fanns inga K12, det var K13. Och då ser man spinspinkopplingar som kanske inte säger någonting för det som inte sysslar med det, men för oss som så jobbar med NMR, så det är mycket tydligt att till exempel det här ettan, två toppar, det är alltså TLCN, det vill säga en cyanid för talium. Till exempel om man tar den här trean, det finns 4 toppar, och det här är då TLCN3-komplex, det vill säga 3 cyanider på marknaden. Så det här var mycket tydligt, det gick inte att missförstå det på något sätt. Det här är stort, för det motsäger allt som fanns i litteraturen, och det där måste vi, ja, först måste vi kolla det, för vi har kollat det många gånger på olika sätt. Men vi var helt övertygade om att de existerar, dessa komplex. Sen bestämde vi även jämningskonstanter på dem. Det visade sig att det var de mest stabila talium-3-komplex, en blandare som fanns överhuvudtaget i litteraturen. Ändå som var helt kända. Ja, det tänkte vi. Vi skickade in det till Jacks, alltså det är den bästa. Högst rankade tidskrifter med världen för oss inom organisk kemi i alla fall. Och då tänkte vi skicka in det dit och se vad som händer. Man kommer kanske inte att tro oss, men vi testar, vi är helt övertygade om det där. Och det som kom ganska fort, det kom från en reviewer då, på tidskriften, det här glottandet. Vilket gjorde oss väldigt glada. Det här tyder på att det här inte blir inga problem att publicera det i alla fall. Och det blev också så, för att det kom ut
Då efter att det var efter ganska lång tid så blev det publicerat. Och då började vi få igång mer och mer sådana här kardion-NMR-studier på olika kardion-kontext. Det visade sig vara en fantastiskt bra metod. Och det visste jag bara att det var en respektivitet som skulle visa. Men sen har vi då även börjat studera strukturer i lösning. Vi vet att bestämma en struktur i stall, det är ganska relativt enkelt. Men att bestämma en struktur i lösning, det är det man ofta vill veta. Det är mycket svårare, det kräver mycket tid och det kräver speciell utrustning och mycket arbete också. Men här har vi de här cyanidkomplexen som vi bestämde de nya. När vi kunde bestämma då med hjälp av olika metoder kunde vi bestämma strukturer för dem från aktakomplexet till en cyanid, två cyanid, tre cyanid, fyra cyanid. Vi ser att de byter koordination från sex ligander till fyra ligander så småningom. Så det hände, och det här var då ett samarbete med Magnus Anströmmer som sitter här, och vi har också både här och även senare så har vi samarbetat ganska länge. Magnus har varit här i 25 år kanske. 33, det ser man. Och vi har samarbetat, och det har kommit ut många fina publikationer från det här samarbetet. Och ja, så bara med detta. Sen som ni såg, alltså just de som förstår sig på den här aspekten, det är att det är långsamt utbyte på den aktuella tidsskalan i cellit, på det här talium-cellit-komplex. Det innebar också att vi kunde studera dem. Det är mycket tacksamt för en organisk kemist om man har ett sådär långsamt utbyte för att på den här tidsskalan i alla fall. Då kan man studera dem. Man vet, de första så vet man ingenting, för det står inga flaggor, vad är det här för något? Utan man måste lista ut, men så småningom när man vet vad det är, då kan man få fram väldigt mycket information från detta. Och här studerade vi då tvådimensionellt NMR-spektrum, och här är det speciellt X-spektrum. I alla fall så kunde vi se vilka komplex som byter med vilka andra, de byter ligander med varandra. Sådär. Det är också små molekyler som gör någonting. Och man kan inte se det på något sätt egentligen, men här kunde man se det. Man kunde till och med bestämma hastigheten, hur fort de byter av den och så vidare. Det här är samma spektrum fast projektion på papper, och det här är K13 spektrum för samma lösning. Och från dessa två så kunde vi lista ut alla möjliga arbeten, allt som sker där överhuvudtaget. Till och med protonutbytet på CN-molekyler som är långsamt, vilket är väldigt ovanligt. Att protoner har ansatt med det. Och det blev också komplicerat på känslan. Och en rolig sak här var att vi hade en spionkärna där. Vi hade en spion som satt, eller vi hade flera spioner som satt på våra molekyler och kunde berätta för oss. De kunde ge oss mycket mer information än den vanliga informationen, även 2D. Men det är mycket information, men det här var ännu mer eftersom vi hade spioner där. Till exempel så koldrätt och satt på taljet och kunde se vad som hände där omvänt också. Ja, sen var det då, inom forskning så reser man ganska mycket. Jag har också rest på olika konferenser, universitet och sådär. Och en gång så var jag på en konferens i Schweiz i Lausanne, 1992. Vi hade något föredrag, vi hade några posters också, men någon gång mitt i konferensen så kom till mig en romman, schweizare, och frågade mig om jag hade gjort glaser, sa han. Jaha, men jag är så glad att träffa dig, du vet, jag har läst alla dina publikationer och jag har använt dem i mina publikationer, och jag tycker det är fantastiskt att jag ser dig live, men jag har bara sett dina pek. Det var ju kul för det att någon åtminstone läser mina arbetsgivare. Det är inte att man kan vara säker på. Aldrig om jag inte är rädda. Folk är en del rädda faktiskt. Men jo, sen kom hans handledare. Han var nästan färdig med sin doktorsavhandling. Roberto, som heter. Och
även hans professor kom Anderlek som var på ETH, de har på ETH i Zürich då, och frågade mig om jag inte vill vara abonnent på Robertos disputation. Och det sa jag, ja visst kan jag vara det, det vill jag menar det är i samma område så det kan jag vara och som helst så gav de mig blankett, jag skulle fylla i någonting och sen när jag fyllde i dem delvis så tänkte jag att de var på disk allihopa. Så sa jag, ja men jag kan fylla i sådana blanketter på diska men vill ni att oppositionen ska vara på diska också? Ja, det känner jag. Jaha, ja. Så att min skoltiska kanske inte, ja men jag kan hålla det där men ni kanske inte blir nöjda med nivån på språknivån. Och kan inte hålla det på engelska? Nej, det går inte. Allt sker på diska, hoppas det var det då. Så då hittade någon annan opponent till slut. Och så kom han ut och skickade till mig den här handlingen. Och där var vi, på den här konferensen så var vi några stycken som höll på med talgkemi. Och som sagt, det är inte så många i världen som har gjort det. För att det är svårt, det är alltså så många tungmetaller, de hydrauliserar ganska lätt och det är svårt att få dem att studera på det taget. Och dessutom är vi rädda för det här att de är giftiga kemister. Men i alla fall, då dedicerar han den här handlingen till the honor of tutipopulat element som vi förutgickade i munnen, alltså talium bara skulle vara en av dem. Nåväl, sen så dedicerar han även till oss den lilla gruppen som möttes där i Lausanne som diskuterar taliumskemi. Och det var jag, det var Robert Hancock från Sydafrika som också var där. Och så var George Anderlek från ETH och så Imre som sitter här. Och han var den här andra Bertomoster, han också, som Stefan och Bertomoster. Som han var så imponerad för att ha träffat alla stora kemister som jobbar med talgen. Så han visade att det var kul. Nåväl, sen några år senare så höll vi på. Imre var här faktiskt då också. Vi höll på och ville framställa metallbundna föreningar. De är lite, de finns men de är kända alltså i princip men de är lite ovanliga. Och speciellt så i vattenlösning för det finns de nästan inte väldigt ovanligt att de finns i vattenlösning. Vi tänkte testa om det går. Så vi har blandat, vi tänkte framställa till att börja platina och kalium föreningar. Så platina, två atomer som binder till varandra. Även om det är två positiva atomer som metalljon är, så blir de till varandra, tänkte vi. Men vi hade inte så goda förhoppningar för att det ska ske, men vi testade. Och vi blandade två stycken vattenlösningar och sen skakade och man såg ingen skillnad. Det var en klar lösning i fortsättningen också, det var inget märkvärdigt. Men så småningom så började jag titta på den NMR. Eftersom här fanns det ju både platina och talium och kol som man kunde titta på olika sätt på NMR. Och faktum är att vi såg något helt nytt. Där var det då det här talium och spektrum. Och de som förstår sig på det ser att det här är en spin-spin-koppling som är 71 kHz. Och det är något väldigt stort. Men om man tar organiska kemister som använder den mest kanske av alla, de har spin-spin-kopplingar på mellan 5 och max 100. Då är det mycket. Men det här är 71 000. Det är något otroligt. Och då var det den största spin-spin-kopplingen kända mellan två olika källor. Och då tänkte vi, ja men då har vi ju fått det där. Sen kollade vi det här med platina innan med. Då skulle man få motsvarande från andra sidan, från taliumsidan fick vi tidigare. Och sen från platinasidan, det skulle vara samma spin-spin-koppling. Och det gav också 71 000 här. Det betyder att de är bundna till varandra, så att vara de. Och då har vi metallbunden förening som vi ville ha. Sen tittar vi även från cyanidernas sida, det fanns ju cyanider också på golvbrettan eller mer. Och där såg vi också spin-spin-kopplingar av olika slag. Och vi ser att det finns ju inga flaggor, man vet inte vilken topp som det var. Men man måste lista ut det här. Men när man tittar på dessa spektrum så ser man tydligt att det är ingen slump att de ser ut som de gör. Det här är mycket tydligt att det är ett mönster. Och det är en att man kollar det här mönstret, vilket vi försökte och vi lyckades så småningom. Och då kom vi fram till att vi har framställt något som ser ut så här. Det är ett exempel, vi har flera sådana föreningar. Vi har platina här
kalium här, direkt bundna. Jag ska borta allt. Sen har vi en cyanid här och flera stycken cyanider här. Det här var helt nya föreningar, framförallt att de var stabila i en vattenlösning. Och att det var så enkelt att framställa dem. Och de var stabila så länge man höll dem i mörkret i alla fall. Det här är samma förening, jag har skrivit på ett annat sätt. Ni ser latina, kalium, sen finns det olika cyanider. Det finns A, cyanider, B, cyanider och C, cyanider. De är lite olika rent kemiskt. De sitter lite olika, de är lite olika. Och det gällde alltså att tolka dessa spektra, det vi sett tidigare, så att vi kunde förstå varenda topp innan man förklarar. Varför är det så? Stämmer det verkligen med den här strukturen som jag föreslår? Dessa komplex fanns ju inte i litteraturen, så man måste, för att kunna publicera det, då måste man verkligen bevisa, övertyga de som tittar på det på tidskriften att det här är verkligen sant. Och det var ju vi var övertygade om att det är rätt. Men det var ett problem med det här. Därför att alla dessa kärnor här, de är som små magneter, de växer och verkar med varandra. Så ju närmare de sitter varandra, till exempel om kalium sitter nära det här kolet, så borde växelverkan mellan dem vara störst jämfört med till exempel kalium till det här kolet. Och det kallas för spinsminkoppningar, kalium med kolspinsminkoppningar. Det visade sig att det var inte så. Vi fick det tvärtom. Det vill säga att den här spinsminkoppningen med kalium och kolet A var större än kalium och kolet B. Och det är skumt, va? Det kände på oss att det här blir problem att publicera det. Men vi var helt övertygade om det, det var rätt. Vi kan kolla det på en massa sätt som vi kunde titta på. Men det var så, tyckte vi. Så vi skickade in det. Och problemet var då att tidskriften ville inte godkänna det. Alltså reviewer, vad heter det, granskare, de har två eller tre granskare och de får en skickad till det. De sa att nej, det där stämmer inte, det går inte, det kan inte vara att spinsminkoppningen i 2 ska vara större än i 1. Det höjer sig. Det är inte så vanligt. Va? Och de trodde inte på det helt enkelt. Så vi höll på att käfta med dem, om man ska kalla det, i flera massor. Det tog nästan ett år, tror jag. Fram och tillbaka, de ville att vi ska göra det här och det här. Och vi gjorde lite grann om det här. Men sen tyckte vi alltid att vi tar om det, så tar vi det till någon annan tidskrift. Och det tog något till slut. Och det var ju bra det, för det var ju helt rätt visade sig senare. Det var också tillsammans med Timre Tott som tittade här, som sagt. Och med det här projektet så höll vi på tillsammans ganska många, många år. Det här, första publikationen, det var 1995. Här på den här Platinatalium-föreningen. Och den senaste kom 2011 då. Så att det var ju ett ganska intressant projekt. Det var helt nya föreningar, ingen visste någonting om det överhuvudtaget. Så vi grävde, vi undersökte på olika sätt vad de kunde ha för sig och så vidare. Så sammanfattningsvis så har vi framställt då en ny familj med föreningar. Den här typen med olika många skalider på den sidan. Och så visar sig dessutom att när man lyser på dessa föreningar, då överförs elektroner från platina till kalium. Och det är ju som en solcell. Jag menar, om man har en solcell, man lyser, solen lyser på den, då flyttas elektronen, blir ström av den. Det är precis vad det är. Och det kunde de också göra, de här föreningarna. Så vi har använt dem då som modell för solceller. Och framförallt när man söker pengar så är det alltid bra på att peka sånt här. Och man söker anslag. Och det har vi gjort och det har fungerat faktiskt, men det var inte längd, va? Men det var inte så att vi ville göra en solcell på riktigt, men det var en modell för hur en solcell kan fungera. Nåväl, det här är då också att vi har i de här föreningarna som sitter här, ska symboliseras som det här, vi utgick från platina 2, talium 3 och slutar platina 4, talium 1, när man har lyst på det. Men vi har fångat in den här. Så att platina 3 och talium 2. Dessa är helt instabila, man kan inte få fram dem, dessa oxidationstillstånd. Men vi har fångat in dem, så länge det var mörkt så kunde vi göra en massa saker med dem. Så
Det var intressant det här vi gjort den helgen. Jag ska inte berätta allt om det här. Jag har till exempel undersökt jämvikter. Det finns flera stycken komplex, även ett som är ett kemiskt komplex. Platina, ferroplatina som vi har upptäckt. Och vi har bestämt jämvikskonstanter, hur de växelverkar på varandra och så vidare. Och så kunde vi så småningom hitta sådana här kurvor. Från en sån här kurva så kan man ta ut en läsning som är här till exempel, vi har fyra. Då kan man titta på den här föreningen som dominerar och bestämma till exempel struktur på en läsning. Vilket vi gjorde. Ja. Och här ser ni några av de här nya föreningarna som vi har undersökt i detalj. Vi ser att det är väldigt korta platina-tallium-avstånd, 2,6 avstånd, vilket är väldigt kort för metall-metall-linjen. Det betyder att den här linjen är väldigt stark, metall-metall-linjen. Och det här var också med Magnus Sandström här och hans arbetare. Och det där var ju väldigt fint arbete. Sen har vi även upptäckt då att det finns vissa fasta föreningar som har lite konstiga egenskaper. Till exempel den här föreningen som ser ut så här, PLPCN5. Det var trådar, alltså här ser ni kanske bättre. Det var kristaller som hade trådat tallium, platina, CL, platina, tallium och så vidare. Organiska trådar som löpte längs hela kristallen. Och vi började fundera på om man kunde leda ström till exempel genom de här trådarna och så. Men det ska jag inte gå in på heller. Det här var också då med Magnus och... Ja, this is J-dot and this is T-dot. This is, I think, painting. Och sen så har vi då även undersökt andra komplex från alltså platina, tallium. Men då visar det sig att på platina sitter de här fem cyanider som väljer. Man kan inte rulla på dem för då sänder deras hela föreningen. Men på tallium kunde vi laborera och göra olika saker till förra organiska ligander och ändra absorptionen på de här föreningarna. För att om man vill göra solcell, säg att man ska vilja göra en solcell av det här, då vill man att hela solljuset ska absorberas. Och här var det inte, de här föreningarna var gula då, så att det bara är en liten del av solljuset som absorberas. Så vi tänkte om man byter ligander på det här så kanske man ändrar absorptionskurvan så att det blir mera fullständig absorption. Nåväl. Och slutligen på det här projektet också platina och tallium. Men här har vi då bryggor. De andra komplex, våra egna komplex hade inga bryggor. Det här är då ett samarbete med en professor Matsumoto i Japan. Och det är en mycket intressant professor. Det är en intressant person, men det ska vi inte prata om här. Men här har vi, den här föreningen så har vi igen ett världsrekord, platina och tallium. Jag vet inte, Josef, om det finns någon bättre idag på två olika källor, men jag tror inte det. Nej, jag tror inte det. Så vi har fortfarande någon sorts världsrekord här. Men det var inte därför vi gjorde det, utan det var för att undersöka vad det var. Sen så, jag ska inte berätta om allt vi har gjort inom forskning, men vi har jobbat lite med metallium, vi har jobbat med rodium, med beryllium, med uraniden och även med det andra. Till exempel zirkoniums komplex och mer än så. Ja, men beryllium är intressant, för det gjorde jag när jag hade på doktorandkurs för några år. Och mina studenter gjorde då beryllium och fluor-NMR och beryllium och komplex. De är fortfarande publicerade, det finns inte ingenting om dem i litteraturen. Man kanske gör någon gång. Men i tjänsten så att säga, i forskning, forskare så reser man det som jag sa. Och det här är då en av de konferenser som jag minns. Speciellt kanske för att det här var som det finns i USA, finns en som heter Gordon Conference. Som är ganska känt och det speciella med det, alltså det är kanske 70-80 personer bara som samlas i en liten stad eller så. Och man blandar folk från professorer till doktorander. De kan träffa varandra eftersom de inte är så många. Det här var de motsvarande europeisk konferens i Toscana i Italien då. Och det var också, man blandade faktiskt från nobelpristagare till doktorander.
Och här ser ni en av arbetstagare, Henrik Dobby, som det var den som fick Nobelpriset när jag var i USA. Och då så var det doktoranden, så var det den här typen, känner ni igen kanske, som framförde det. Han var lite mellan då, hon var doktor för det, men som sagt. Och sen så såg jag faktiskt att man pratade med alla i princip. Så sen ett par år senare så var jag på Stanford hos Henrik och höll föredrag om forskning. Även när man åker på konferens får man tänka på ibland så får man ordna en konferens själv då, så att andra får komma. Och det här är en konferens som vi ordnade då på 1990 i Sigtuna, ett antal Sigtuna. Här kan man säkert känna igen en annan som har varit med länge, som Georg kanske, om du känner igen några människor här, så kan du göra. Men ja, vi ska inte gå in på det där, Magnus här till exempel. Så, ja. Och en del andra som ja, det gamla jag känner igen i alla fall. Om jag själv? Om jag själv? För jag kanske känner igen den också. Och ja, och sen så, just det, sen såg jag till att vi fick lite socialt samråd. Jag tycker det är viktigt, men så även på konferensen, men även efter på Östermånen, att sociala samarbete, det klistrar, det liksom, det blir ett klister för folk som de kan samarbeta med, om de känner varandra. Är det vackert? Nej, ingen vackert. Nej, det är vackert. Han är från Stockholms universitet, tror jag. Den här. Från den strukturen, jag tror att det är med det här. Jag är lite osäker. Hur som helst, det var en samarbete som vi hade. Nåväl, jag har gjort en del andra resevetenskap, jag ska inte gå in på detaljer här. Ett hundratal kemikonferenser säkert oftast med föredrag då. Även föredrag på sträckning av det här som är lite högerbankade. Och även många besök på andra universitet, man besöker varandra och pratar om sin forskning, så man ser punkter och sådär, det är ganska bra. Sen har jag varit på några pedagogiska konferenser, inte alls lika många. Och sen är det speciella på här, jag har varit föreläsningsstund i Schweiz en gång. Och det var då, schweizarna har, jag vet inte om de har det fortfarande, men det hade de då, att de hade, de bjöd in, en gång om året så bjöd de in en utländsk forskare. Och i det här fallet så var det inom organisk kemi. Och så fick man ambulera sig mellan olika universitet, de som ville, Kristian själv, och berätta om sin forskning. Så fick man kommentarer, så kunde man diskutera med folk och sådär. Och då blev jag grundligt till 1993. Så jag först i Lausanne, för föreläsning i Fribourg, två stycken och sen i Bern. Och sen så, efter den här föreläsningen, som var min sista då, så var på hotellrummet på eftermiddagen någon gång in i Bern. Och skulle klä om bara för att vi skulle ut med professor Brennberg och hans medarbetare. Så här kom det middag på kvällen. Jag skulle bara klä om och så skulle vi gå dit. Men så knackade jag på dörren på mitt hotellrum. Tänkte, vad kan det vara? När jag ser på dörren så står en skriven gammal man. Iklädd kavaj och slips och vit skjorta. Och så frågar mig om jag är professor Glaser. Jag var inte professor där, men att jag är inte just Glaser i alla fall. Så fick jag, så överlämnade han ett vitt kuvert. Helt snäll avlångt vitt kuvert. Utan adress, utan någon text överhuvudtaget. Baksidan ingenting. Och igenklistrad. Han gav mig det här och gick därifrån. Ja, vad är det här för något? Men så öppnade jag kuvertet och så visade sig att det var ett hängligt antal schweizerfrancs som var där. Och det skulle vara ersättningen för den här föreläsningen som jag har gjort. Det var lite ovanligt sätt, så jag inte ha till sig i Sverige. Och det här är några som ni kanske känner igen, de som har varit på instruktionen. Det är Ulla. Du har en kläder som nästan... Ja, det här var vi på ute då, på tre tillverkare av NMR-utrustning. Vi ska köpa en ny NMR-utrustning, 400 MHz, som på den tiden var top of the line. Och vi skulle ha väldigt speciella, vi hade väldigt speciella krav. För att när jag var i alla fall så var det vissa andra källor som kallgjord som skulle ha råttat det ena och det andra och det ringde och sådär. Och här är vi då på ett hotellrum.
dagen efter så blev vi gått till Geos, alltså en tillverkare av den här utrustningen på mitt dockhjul och att vi blev förberedda som mentalt. Ja, då kommer vi till det här som jag frågade här. Elvis Lichting, Dallin Kemi, okej, men vad är den här Coverboy? En omslagspojken? Det ska ni få se nu. Ja, det där vet jag inte. Det var inte riktigt det jag menade. Här, jag fick en tidskrift som heter Veckans Affärer som är kanske den största ekonomiska tidskriften i Sverige. Jag vet inte, Dagkalisten var bland de största i alla fall. Och det här kom då bara för ett par månader sedan, mars, 21 mars 2013. Tänkte, vad har de hittat på? Ska jag vara någon slags pojke på här viset? Jag har aldrig abonnerat dem här, jag vet inte varför jag fick den här frågan. Men så visade sig, det här var bara bra, det var ingenting. Men det här någon slags pojke, det var det här egentligen. Och det här är KTH nytt, det var ett husorgan för hela KTH. Visst. Sparat den här. Jag skickar runt om ni tittar på den i detalj. Men det här är då, ni ser en gammaldags dator, ni som är yngre, ni har aldrig sett sånt här förut antagligen. Men det här är ingen dator, det här är en skärm bara. Och så här såg de ut i bästa fall. Från början så hade ni inga datorer. Som sagt, när jag skrev då för champagne så skrev man inte på dator. Men här var det då något som heter strukturprojekt. Som jag hittade på för att kunna använda dessa datorer i undervisning. Och då var det så att studenterna hade inte råd att köpa egna datorer. Utan vi hade datasalar här och datorerna var väldigt primitiva inför på dagens datorer. Men de fanns det i alla fall. Och då började det komma en annan databas med fakta, kemiska fakta. Förut så gick man till biblioteket så hade man 57 volymer så skulle man försöka hitta något så var det ganska stort jobb. Men nu plötsligt så hade vi alla, till exempel i det här fallet, alla kristallstrukturer oorganiska samlade i en databas. Jag tänkte att det här borde man kunna använda i undervisningen. Så då har vi köpt in en sån där databas och så har vi formulerat ett antal frågeställningar, organisk-kemiska frågeställningar. Och så gav vi dem till studenterna och de skulle läsa i grupper om 2 eller 3. Och skillnaden från den andra undervisningen som var i princip korvstoppning. Man pratar som jag pratat tidigare faktiskt, men till studenterna pratar man vad de ska läsa, lyssna, läsa boken och sen plugga in det här och klara av tentan. Det här var lite annat, för här studenterna och jag var själva på ett projekt. Och det fanns inte, det finns det flera, men då fanns det inte så många projekt. Utan det var rent korvstoppning och studenterna klagade faktiskt på det. Så att där gjorde jag det här och det var ganska bra. Studenterna tyckte mycket om det, att de fick jobba självständigt och leta i databasen. Sen var det då en tredje uppgift, en hel del bland den här salen, här skolklasser. Från mina barns skolklasser och andra skolklasser också gjorde experiment, kemiska experiment. Och då fanns det, nu har jag sett till att vi har både vatten och sur och så, men det fanns ingenting då. Så jag hade med mig en stor rum med vatten och massa utrustning, jag hade en som hjälpte mig. Men det var ett företag, men jag hade fått läsa på 1,5 timmar med olika experiment, fast det inte var så praktiskt. Det här är då, det här är från, det var karnevalen som ska bli här också. Och det var 3 år som ni vet, karnevalen, det kom en massa konstiga fordon på stan. Och sen så hade KTH åtminstone vissa fakulteter öppet hus. Och då hade jag som första från läsa i Gasser, så jag hade pratat lite om olika saker om kemi och solceller och sådär. Och det kallar jag den tredje uppgiften vilket man ska delta i. Det här är då en annan sak, det var inte en omslagspojk, men det är visserligen det här kanalen. En tidskrift för kemistudenterna på KTH som kommer ut 6-7 år om året ungefär. Och de skriver om sina saker på det mesta, men ibland så undersöker de, intervjuar vissa lärare då. Och det är mycket bättre att plugga kontinuerligt och inte bara på tentan. Så jag har då chattat och de säger, plugga inte för tentan, plugga på livet. Det är många som har tagit till sig det här, vet jag inte, men jag hoppas att de har åtminstone. Och då är frågan, vad har jag åstadkommit under alla mina år på KTH? Det kan vara svårt att mäta, speciellt jag är inte jävlig antagligen i det här fallet. Och
Så då tänkte jag, ja men det finns väl något handfast som man kan peka på som, som man inte kan ljuga av. Och en sak, det är en sån här affisch kanske som man fick av mina före detta doktorander, jag fyllde 60 år tror jag. Och där har vi alla mina produkter. Den här, jag ska se, Mike, han var tillsammans med Magnus som har blivit med det där på honom. Och det här är då folk som har då jobbat på mina projekt och som har lyssnat på mina kloka förlåtningsråd och som har blivit doktorer då. Och som jobbar, hälften ungefär jobbar på universitetet, två professorer här och hälften jobbar i industrin idag. Så det var handfasta produkter i alla fall, så något här var konstellation. Övriga produkter, ja. Sen har jag ett antal publikationer och vi har försökt publicera i de bästa tidskrifterna i världen som i Urban Kemi så är det då dels Inorganic Chemistry, amerikanska och JAX som det har visat ett par gånger på. Så vi har ganska många publikationer. Sen har jag jobbat för Vetenskapsrådet och både svenska Vetenskapsrådet har jobbat i Bryssel för European Commission bedömt ansökningar från andra forskare, även för då andra vetenskapsråd och vetenskapsakademin som är fina. Och sen har jag då några tusen kemistudenter har passerat mina kurser. Jag hoppas att de har lärt sig något mer av organiskemin än de kunde innan. Så det är väl något också kanske att hoppas. Sen har jag en del övriga produkter som jag har då bidragit till och jag har bland annat samarbetat med professor från Stockholms universitet proteinsyntes och det blev då två stycken synteser. Så mest lyckade proteinsyntesen var i våra liv, nästa. Och de är ganska välartade om jag får säga så, jag är inte ärlig förstås. Mycket sympatiska personer. Lena är faktiskt Daniel där korta året. Teknisk fysiker och Nathalie har blivit nyligen nästan ny läkare. Jobbar bland annat mycket. Vi tycker att vi har lyckats med den här syntesen. Och de är skapade. Det man ska säga. Och då övriga produkter, över dem. Jag grundade ett företag också redan för 17 år sedan. Hälsovakten och som handlar om nutrition. Och det ska jag inte berätta mer om, men i alla fall. Ett företag finns fortfarande och fungerar. Och ja, man lär sig i princip näringslära. För många människor är för läkare och sådär, men det är det. Sen har jag då, om man sammanfattar det hela, så finns jag forskat och jag tycker att jag har då, eller tillsammans med mina medarbetare givetvis, åstadkommit något, publicerat en hel del och så. Och det är bara en sak som fattas här, nämligen den här. Jag fick inte då här priset, men det är så många som har fått det kasta ut med. Jag har undervisat, som sagt, att det är studenter från introduktionskurs som är precis när studenterna kommer från gymnasiet och innan de började teknisk av introduktionskurs. Det hade i somras faktiskt. Och sen ettan, tvåan, trean, fjärdeårskursen och sen doktorandkurs där. Alltså att alla har varit på undervisning. Och det är också en sak som faktiskt, jag har inte blivit svarets lärare på KTH, vilket jag har blivit föreslagen ett antal dagar i morgon, men jag har aldrig blivit det, så det har visat sig. Det blir nästa liv kanske. Och sen livskvalitet, det kan jag inte klaga på något faktiskt, det tycker jag. Jag har alltid, sen jag var tonåring så ville jag bli forskare och det har blivit oss, så det har funkat väldigt bra mycket med. Men då kan man fråga sig, om jag är så nöjd, varför fortsätter jag inte? Jag skulle kunna fortsätta, minst det är två år till har man rätt att fortsätta andra grejer om man har ansvar. Men jag ska säga som det var, för ungefär 10 år sedan
så började jag tänka, ja, det var mycket intressant med forskning, det var roligt och så. Men nu kan jag det här, jag menar, det är inte samma utmaning som jag har varit tidigare. Jag tycker att det här, jag ska kunna fortsätta med det, men jag tycker att det kanske räcker. Man borde kanske ha lite annat i livet också, man har bara ett liv. Jag vill inte fortsätta med en partner som nästa gör. Jag vill liksom fundera på tidigare att jag hade något annat. Jag bestämde mig att jag ska avsluta det här och göra lite annat i livet som jag tänkte hinna med. Och då, det sista doktor som jag släppte ut, det var 2004. Och sen dess tog jag inte in flera doktorander. Men alltså jag vill avsluta alla mina saker, alla mina forskningssamarbeten som var i pipelinen. Och sen göra avsluta det här, inte säkert att hänga längre och göra något annat. Och så gjorde jag faktiskt. Så att jag har haft forskningsanslag från doktorsexamen hela tiden fram till att jag slutade söka. Och då är frågan, vad ska jag nu då? Många som har frågat. Och jag har då ganska mycket, ganska många planer, så att det är nog ingen risk att jag inte har något att göra. Något som jag ser det nu i alla fall. Först så vill jag arbeta med företaget. Mycket mera, jag har inte haft så mycket tid. Tillräckligt med tid förut, men det blir det andra rullar. Här ser vi till exempel en mässa som vi var på. Det vill ha med. Det är sonen här som sitter här. Och sonen är faktiskt delägare i företaget nu. Och här då sitter han, tittar klokt och tittar. Så det vill jag jobba mer om. Sen vill jag resa mer. Det tycker jag om att resa. Det här är från den senaste resan som jag kom, vi kom tillbaka från en liten vecka sedan i Argentina. Det var den största vattenfall. Och här såg man också i de här vattenfallen, eller i närheten, så såg man att organisk och oorganisk kemi kan vara trevlig samexistens. Jag har haft en del diskussion med kollegor som inte är här, men om det inte är det sättet. Men som sagt, det kan vara ganska trevligt också. Sen tycker jag om olika aktiviteter här också i djungeln där i Argentina. Och förändra lite. Och även då i Buenos Aires så måste man ha en sån här aktivitet förstås. Det skulle inte gå ut va. Tyvärr så kom inte vårt bagage i tid, så jag hade då inte den karaktären, men det gick ju bra ändå. Sen tycker jag om att vandra i Belgien överhuvudtaget, i Alperna, i Schweiz någonstans. Men när så var vi på det här, bara nu ska vi till Himalaya i hösten, så att det tar en del också. Och här, just det, här är min första tops över 4000 meter som jag tog för ett par år sedan i Schweiz också. Så där kommer man på en del till också. Sen var det också en annan aktivitet som jag inte har sysslat med förut, men en samma båt som har pratat på mig för några år sedan. Du måste börja springa, du behöver någonting till. Låt det ha kemislag. Ju fler av det står bättre, alltså måste, så jag ställer upp till slut. Sen dess har det blivit en månad, så att det är till att springa lite slag också. Det är inte så mycket till det för sig, men man måste förbereda sig lite. Och sen tycker jag om att träffa vänner. Festa. Här är då en sån här tillfälle. Och här är ett annat tillfälle. Här var en ljusresa om ni inte känner igen. Och sen tycker jag om trädgård. Jag var lite där och tittar på mina saker. Och just det, sen har jag ett mål som är kvar. Och Paramount, det är alltså ett känt filmbolag. Jag ska inte börja titta på att göra filmer, tänkte jag också. Men det är inte därför jag visar här, utan det är för den här berget. Som är då ett känt berg. En av världens mest kända berg. Matterhorn, som är en väldigt speciell form. Och jag tänkte komma till toppen. Så småningom. Alltså jag ser som politiker. Det är en målsättning, det är inte ett mål direkt, men jag hoppas det i alla fall. Och då har vi faktiskt redan varit här, en liten stuga som man inte ser riktigt, men den ligger på 3260 och då är det bara
takfonden inte är kvar. Men alltså man har passerat 3000 nu. Så takfonden borde inte vara så mycket, men det är den svåraste takfonden. Så vi får se hur det blir med det. Ja, nu vill jag tacka då alla som har bidragit till mitt lyckliga liv på KTH. Där är det alla kollegor och medarbetare på KTH. Där är speciellt Ernst Hansen, de som var den första som jag kände här. Och sen Magnus Sandström som vi har samarbetat med mycket genom åren. Även Ingmar Bränte som var förre då institutionsföreståndare på Gais Kemi. Åtminstone de första 15-16 han hade samarbetat mycket bra med Ingmar. Och sen Yrsa Malarik som tyvärr inte kunde komma. Han fick plötsligt flytta ut till Chile. Han jobbade på en industri så att han gick där. Men han är inte från KTH egentligen, men eftersom han hade studerat på KTH och var i postdoc sen från KTH och samarbetat senare så tycker jag att han är som var på det. Sen finns det en del andra institutioner i Sverige då, som jag har samarbetat med. Det är väl mest Umeå och Lund, kanske Uppsala också. Och sen då utomlands i alla, nej inte alla, men många länder på olika kontinenter utom Afrika och Sydamerika och andra har samarbetat på olika sätt. Men speciellt så tänkte jag tacka då special thank you thank our friends, my friends from University of Debrecen, den inrättgott, and Istvan Banyai, who's not here. And we have cooperated a very long time, and this was a fruitful cooperation, I'd say. Och sen så vill jag också tacka Jörg Johansson, som men han har lärt mig en hel del kloka saker som han kommer ihåg. Och så vill jag tacka då den nuvarande institutionen och avdelningen under ledning av Lars Blom. De har skapat en mycket trevlig stämning och vänlig stämning på institutionen. Jag tycker det har varit mycket, mycket bra att jobba under de senaste åren. Och sen så när man forskar så måste man få pengar någonstans ifrån. Det är roligt att forska men man måste betala det. Och då har jag haft nöjet och privilegiet att få pengar från Vetenskapsrådet, svenska, även från Bryssel, från Europeiska kommissionen och en del andra forskningsfinansierande organ. Och sen vill jag tacka min kära familj. Utan den familjen så skulle jag utan er studenter kunna vara den här. Man forskar lika bra här antagligen. Man vill ju ha någon sorts harmoni i livet och familjen är stort bidrag till det. Och sen vill jag tacka alla mina medarbetare och vänner som jag tycker om och som jag är glad för att det finns. Ja, tack för uppmärksamheten. Right, I guess this is not like a normal seminar where you have questions, but if you have any, you're absolutely welcome. Otherwise, we will sort of hang on to the third part, quality of life. And you're all very welcome up to two floors up, floor 7 it is, formerly, to our library, nowadays called Silenrummet, after this Askerna Silen, which I mentioned by the way. Quality of life, some cheese, wine, and some cake and coffee and whatever you want. Jag tyckte jag visst, han vet ju. Sen det ena tog det andra liksom försöker. Nej, Johansson lever mot tid. Ja, han är över 8 år gammal. Vi var hos honom för något år sedan, hemma. Alltså, jag är Ernst Magnus. Ja.
Slips den. Nej, jag hade ingen bra randig slip som passade. Jag förstår. Du är ursäktad. Ja, det står ju färdigt. Det är bara... Your dedication and loyalty through 42 years doing research, teaching, and being a faculty member for that long. So that's the formal part. And of course, Julius has provided us with an overview, 42 years overview of life at KTH, mostly the positive sides, not the negative. And I can say a few words. Looking from the outside, if we look at Julius as a scientist, what you often associate you with is multinuclear NMR spectroscopy. And it's always fascinated me that you have chosen to work mainly with two different atomic nuclei that are extremely different. I mean, you have the thallium, the strong magnetic dipole, the high resonance frequency, and then on the other side you have rhodium, which is a really nightmare, you know, really weak magnetic dipole and low resonance frequency. And when you read literature, that's what you typically associate you with work, multinuclear and mass spectroscopy and coordination chemistry. Today you cannot do anything sort of in a hidden way. You can find everything on the net. All statistics is there. As you say, you published some 100 plus papers, and I web of science you. I didn't Google you, I web of science you. And I can tell you that you peaked in 2002, publishing 7 papers and being cited more than 100 times. That was your peak year on web of science, yeah? So it's good for you to remember, 2002, good year. But also more importantly, being at the university, teaching is extremely important. I mean, many of us scientists, we're extreme individualists. Yeah? We think the science we do is the best thing in the world. Yeah? Mm-hmm. Everybody should realize how important it is. However, very few do. But one thing that is extremely important is that maybe in the perspective, 30 years from now, how many will read our scientific papers? But the students who taught, they are still around. So being a teacher is extremely important, and as you said, thousands of students have passed through your courses. Yeah. So that is a real accomplishment. And also, one thing I do remember from you, and you showed this cover boy thing about the structural project, and being very, very early introducing databases as a sort of source of information for students. You were even at Lund University in 1997 giving a lecture on this. Do you remember that? Yeah. I was in the audience. So it was long outside KTH, and that was, of course, a very important thing. And today we hear that e-science will take over. Yeah? So maybe you took the first step. Very important.
And of course, quality of life as well, and you gave us some glimpses for the future, what you aim to do. So I would end off with handing over, well, first of all, a small thing, and then an even smaller thing, but more valuable, which is from your friends here and from KTH as well. And I hope this will sort of help you in achieving the last 1,200 meters. Oh. At least maybe you can help me buy some accessories. Helicopter. Small electronic ones, maybe. But okay, thank you. Best wishes, yeah? Thank you. I should say cheers, but István has stolen my glass. I was holding it for you. Okay, that's great. A little bit more empty. Same level. Okay, so let's join in with me and score.